45. 45. 45. O kino. På bio. På bio. Želimo u kino. Vi ska gå på bio. Vi ska gå på bio. Danas igra dobar film. Ikväll går det en bra film. Ikväll går det en bra film. Film je sasvim nov. Filmen är helt ny. Filmen är helt ny. Gdje je blagajna? Var är kassan? Var är kassan? Ima li još slobodnih mjesta? Finns det några lediga platser kvar? Finns det några lediga platser kvar? Koliko koštaju ulaznice? Vad kostar inträdesbiljetterna? Vad kostar inträdesbiljetterna? Kada počinje prikazivanje? När börjar föreställningen? När börjar föreställningen? Koliko traje film? Hur länge varar filmen? Hur länge varar filmen? Mogu li se rezervirati karte? Kan man reservera biljetter? Kan man reservera biljetter? Htjela bih sjediti otraga. Jag vill sitta bak. Jag vill sitta bak. Htjela bih sjediti naprijed. Jag vill sitta fram. Jag vill sitta fram. Htjela bih sjediti u sredini. Jag vill sitta i mitten. Jag vill sitta i mitten. Film je bio napet. Filmen var spännande. Filmen var spännande. Film nije bio dosadan. Filmen var inte långtråkig. Filmen var inte långtråkig. Ali knjiga je bila bolja od filma. Men boken som filmen bygger på var bättre. Men boken som filmen bygger på var bättre. Kakva je bila glazba? Hur var musiken? Hur var musiken? Kakvi su bili glumci? Hur var skådespelarna? Hur var skådespelarna? Je li imao titlove na engleskom jeziku? Var det textat på engelska? Var det textat på engelska? Molimo vas, posjetite www.book2.de za tekstove i knjigu.